Hallå hörni och välkomna tillbaka till den första collaben för i år. Och det är självklart så är det en showdown builder. Ni vet varför namnet är så. Och Frolleman är första man ut, tycker jag. Trevligt, det känns bra. Fan vad gött. Känns som en ära att bara kliva in på din kanal. Du har ju kört collab med Olle tidigare, va? Ja. Så det är inte din första? Det är inte min första collab. Men det känns tryggt att vara i dina händer idag, det måste jag säga. Ja, men det är bra. Men jag tycker ändå så här, bara det första du säger där, att du är ju faktiskt favorit idag. Mm-hmm. För att du har gjort en collab tidigare. Och så är det, jag lämnar det där. Så. Jag lämnar det okay. där. Ja, du tänker så. Du liksom direkt nu börjar backa upp och ursäkta det här innan. Ja. Oja. Men showdown builder, och vi båda tänkte att aha, det finns ju faktiskt ett hero pack i butiken. Så vi kör väl den hero vi får där, ska vi bygga lite lag runt. Det känns kul, för då kan det ju bli så här, det kan ju bli väldigt ojämnt här. Eller så får vi samma, man vet ju inte riktigt. Det tråkigaste vore att få en, liksom en försvarare nu. Ja. Fy fan. Kanske... Ja, det hade varit. Vet du vad du borde få? Team Howard! Alltså, hade jag fått Team Howard hade jag blivit nöjd. För det hade varit kul alltså. Det är inte den bästa, men absolut. Det är din gubbe. Det hade jag tagit. Det är min gubbe, verkligen. Men ska vi tänka så här också då? Eftersom det är också vanliga guldkort och sånt här inne. Ska vi ta Hero plus en till i packet? Mm, så vi bygger, vi startar laget med två inlagda spelare redan liksom. Ja, jag tycker vi kör det. Ja. Ja, det kan vi göra. Absolut. Ja, absolut. Och ni som tycker det är kul med detta, lämna ert en like. För det är väldigt många som vill ha showdown builders. Och får också visa det. Och skriv i kommentarerna om det är speciell spelare eller sak vi ska göra också. Vi kör igång. Jag är redo att trycka ja när du säger ja. Då säger vi 1, 2, 3, ja. Ja, kom igen då. Kom igen, och det är blått. Det är blått. Det är lila typ för mig. Lila? Aj, ja. Nej, Frankrike, nej, CDM. Nej, nej. Ligg ön. Vänta, då är det Rotary Knockout. Nej, då får du Rotary Knockout också. Oha, men det är väl inte den... Dudek. Nej, du får en annan målvakt. Alltså, det här är mörker för Olle. Vad fick du? Mostovoj, ryssen. Åh, jösses. 78 i pace. Ja, det är ju ingen vidare. Och så fick jag Les Melou Rotor Knockout samtidigt här. Aha, okej. Har jag någon Rotor Knockout? Nej, det har, jag har en walkout, och det är Sommer och Mostovoj. Nej, fy fan, vilket pisspack det här var, du. Du, det var väl inget. Jag fick en 88-rated Paredes. Vad har vi? Doky, men han är inte värd någonting längre. Nej, liksom. Jag tror inte det. Ja, det här var nej, riktigt jösses. Dåligt. Alltså, för mig blir det Mostovoj och Sommer, alltså rätt in i laget. Fast ur kemimässigt så borde jag kanske inte spela med Les Melou som är i Ligue 1 här. Men, och så Dudek. Ja. Nej, skitsam, vi kör dem bara för content. Det är vi kör kul. Les Melou och Dudek då. Ja, två målvakter. Ja, du Frolleman. Jävlar vad heta gubbar vi har alltså. Oj. Det här är ju klasslirare va? Det... Aj, fy fan. Men du, vi kan väl hoppa in i det direkt och gissa lite formationer. Och det jag ska tillägga nu är att vi måste faktiskt ha med en svensk i våran trupp. Det här blir spännande. För att göra det lite extra spicy. Jag hoppas ni tycker det är kul med lite sån här idéer också. Jag tänker att jag skriver upp din formation nu, Frolle. Ja, och den här nämnde du att du spelar för mig i början. Så jag hoppas att det är korrekt. Hoppas man ser också. Okay. Nej, jag kommer hålla det tryggt och säkert idag, Jonk. Vi kör svenskt och vi lirar 4-4-2. Jaså, Janne. Janne är med. Jag ska 4-3-3-4, du körde någon yttre. Ja. Så vi behåller den. Vi behåller den. Men jag tänker att det sitter en liten Janne i mig också. Västerås också. Jaså? Nästan. Det är den. Nästan en Janne. Jag kör 4-4-1-1 faktiskt. Ah, det är ju nära. Det står ner på deras två, fast det finns bara en 4-4-1. Ja, det är också intressant att de väljer att göra så. Ja, så vi båda bollar formationerna. Ja, men jag tänker att du får börja den här gången och hålla upp och gissa min spelare, tänker jag. Ja, och då är det en single striker. Ja, det är ganska svårgissat med tanke på att det finns två ligor. Det kan vara, jag kan köra en tredje liga också liksom. Så absolut, men jag tjongar väl upp ett namn här då som jag tänker att många nog tänker att så det skulle John kunna liksom lyfta upp här. Aha. Så det är uppe på skärmen just nu. Får jag fråga, tänker du big baller eller tänker du billig? Nej, det är väl lite mitt emellan så, men ett välspelat kort i förra helgens Weekend League om man säger så. Aha, då är det nog faktiskt fel analys. Jag går faktiskt mot Dybala som jag ska testa första gången. Och det är ju serialänken Det är absolut serialänken. Okej, som striker, ensam striker. Ja, precis, så det kan bli lite spännande tror jag. Mm-hmm. Vem spelade alla med? Turam, jag mötte inte en enda Turam tror jag. En, två kanske. Jaså? Jaha. Nej, jag hade en hel del Turam då. Och så är det ju den finlänken med Sommer ifrån Inter också. Just det. Men just det.
Nej, då får du behålla då, din dubbe. Ja, vad gud. Jag tänker så här dock, att du, jag tänker börja snor lite spelare nu. Och för varje spelare vi snor så kommer Frolle få en VSK-spelare och jag kommer få IFK-spelare. För det är roligt. Ja. Här håller jag upp dina två anfallare, tror jag. Okej, då ska vi se. Då mina strikers så enkelt som. Ska se om jag har någon av dem i klubben. Det tror jag väl att jag har. Jajamän, där har vi en som vi lägger in. Och nästa får vi bara söka lite snabbt på. Kanske inte så dyr om du har den i klubben kanske. Eller en dyr, jag vet inte. Eller är det liksom den bästa strikern jag har. Nu ligger båda, jag hade båda i klubben. Se där. Är det någon som är rykande färsk? Nej, det är det inte. Okej. Det är det inte. Ja, det, jag tänker att säga, jag tar lite från vardera liga här va. Så vi har faktiskt en Ligue 1 och en Premier League då. Okay. Att det är där jag har landat. Så min ena striker är Marcus Rashford. Som ligger på plats där. Och till vänster om honom så tänkte jag så här, men vi behöver lite pace, lite fart framåt. Det är PSG:s Colomwani. Två meta strikers. Ja, lite så. Jag var inne på två stycken Premier League faktiskt. Och fick upp förhoppningar. Jag skrev ner två Premier League-spelare, men Rashford var inte uppskriven. Okej. Och Colomwani är inte heller skart. Jag skrev upp Nkunku och Joao Felix. Det hade jag kunnat lira med. Jag såg att Nkunku kostar bara 4K nu, såg jag till exempel. Det är så bizarrt. Ja, men så här, det är en riktig frollegubbe också. Lite så här skills och sådär. Det hade det kunnat vara. Ja, men du får behålla det. Så riktigt snabbt anfall kommer du ha. Ja, det är. Nu gäller det att plocka dina backar sen då, så att jag ska möta då liksom Blåvitts backar. Jag börjar nog på dig. Jag tänker att jag kanske kan plocka någon. Så jag har dina två spelare här. Jag ursäktar också att man knappt ser vad som står. Så vänster mitt och höger mitt. Ja, men precis. Ja, men då är det ju så att jag till höger då, Jonk. Ja. Fortsätter med Premier League. Och nu är det så att jag kommer spela med en spelare som är lite högre rated, lite så baller om man säger så. Alltså baller? Jajamän, och då har vi en från Manchester City som heter Phil Foden som kliver in som höger mitt här på mitt anfall va. Okej. Du låter lite nöjd, så frågan är vart du landar här. Och sen till vänster då, nu kommer det otippade kanske. Tar du det här så loggar jag ut. Oj. Så är det ju. Vi kommer med det här då att avverka vår kriterie med svenska spelare. På vänstermitten. Och då kan man fråga sig. Men då är det en hypad svensk spelare som kommer spela det. Så vi ska testa på spelet som förmodligen är sämst. Men han kommer spela ändå. Och det är Sebastian Nanasi. Nanasi? Till oj! Jajamän! Shit, jag tänkte på Elanga där. Men fan, du får... Det hade ju varit ett mycket bättre val. Du får din svenska alltså. Ja. Men jag skrev faktiskt en liten baller på höger mitt vältan från det. Är det sant? Jag skrev Bukayo Saka. Det var liksom, det hade kunnat vara den andra där. Så Bukayo Saka och Barcola skrev jag upp. Men det hade kunnat vara PSG-länken nu, just det. Precis, då hade den liksom varit klar. Du är felfri hittills. Jag är felfri och det känns skönt att de offensiva lirarna är på plats. Det är viktigt. Samtidigt som jag då känner mig rätt bekväm med att jag har 2-2 nu. Ja, jag skrev ju Turan på baksidan här så det syns igenom lite. Men jag tror ändå det går att läsa vad det står. Okej. De syns på skärmen just nu. Ja, det här är... vi ska se. Jag kan bli väldigt lättläst efter det här. Genast när jag såg det här kortet så var det så här... den vill jag testa. Och tyvärr så gjorde jag inte hennes nya kort. Den första Player of the Month någonsin för damer. Ajibade kommer jag kasta in som vänster mittfältare. 90 i pace och allt vad det är. Fantastiskt kort. Så då är vi inne liksom i La Liga och hoppar igen. Liga F. Ja, men på damsidan helt plötsligt. Okay. Precis, och det är spännande. Exakt samma sak på höger mittfältan. Så är det en norsk spelare från det. Som heter Jensen, som är högerytter. Så jag kör faktiskt två Atletico Madrid Liga F. Ja. Så är det. Nej, alltså så här. Som sagt, du brukar vara bra mokra och krångla i skådbild i Shodan. Och det betyder ju Shodan Builder. Och det betyder att du får behålla din vänstermitt. Ja. Där var ju också La Liga snurrade lite. Men Nico Williams tänkte jag skulle springa ut till vänster åt dig. Men det gjorde han ju inte då. Nej. Men på högersidan, Jonk. Ja. Där, ja du vet. Jag vet att du inte har plockat någon av dem. Nej, det har jag absolut inte. Jag kikade på Paolo, på Dybala då. Jag tänkte så här, argentinsk längd. Ja. Vad är Jonk-gubbe då? Han slänger in Messi, tänkte jag. Oh, för den var till höger. Det hade varit kul. Men svår länkat sen. Då fullbordar vi alls då. Nej, inte alls. Men mittfältarna.
Jag håller upp min liksom ensamma gubbe här som jag tror kommer göra för dig. Återigen, jag ber om ursäkt, man ser ju fan inte ett skit alltså, men ni får bara lita på mig. Ja. Jag tänker ju att min Les Melouer, han är ju alltså han är ju bara det är bara skottet sen 78 rate. Alltså, sen är han ju hullit gang. Just det. Så han är ju ändå rätt decent och kan få upgrade. Ja, okej. Det är väl högst tveksamt. Vad är det för lag liksom? Vad heter alltså, de nu? Brest? Det heter de inte så. Stade Brestois. Brest, ja. Tveksamt. Men till bredvid honom då så vill jag... om jag ska vara ärlig så kikar jag hade min klubb Jonk. Och så tog jag den högst ratade spelaren jag hade min Nej, klubb. Är det så? Okej. Okay. Fan, lotteri. Nej, okej. Det var inte riktigt den högst ratade. Men en av de högst ratade. Bernardo Silva kliver in och spelar bredvid Les Melou. Oj, fan, jag fick upp och tänkte lägga in typ Kovacic i form och sånt. Men jag tänker att det är lite för lätt för att du måste nästan bara ha franskt i försvaret nu. Men vet. Zaire Emery skrev upp. PSG mittfältaren. Cheap beast. Men fortsatt inte en enda prick, Rolle. Nej, men det är svårt när det är en sådär. Liksom. Ah, det är väldigt svårt. Det är lurigt. Vi sa det off-cam. Det är så otroligt svårt i det nya kemisystemet alltså. Jättesvårt att lägga in spelare. Men jag känner, jag gamblar här nu, Jon. Okej, på vilket sätt? Alltså, jag tänker så här, om du har varit rolig så tar jag den här. Och sen vet jag inte riktigt, den andra är väl lite tveksam, men jag tänker att det måste ihop med kemin på något sätt. Så din vänstra CM här då är Pellegrini. Okej. Med Roma-länken till Dybala och lite ner till Sommer och sånt där. Okej, jag ska bara lägga in sen, min vänstra här för att visa vem jag har tänkt. Jag lägger in här först och förklarar här. Så tar vi nästa. Conor Gallagher. Atletico Madrid. Hoppa rätt in, Rolle. Tänk om jag hade sagt han på nästa CM då. Då är det så. Då får du det faktiskt plocka av han. För egentligen så ska jag berätta, men skitsamma. Ja just det, vad dumt. Ja, hjärnsläpp, sorry, trött. Nej men säg dina två så kan vi. Nej men då nej, du ska lägga in nu så inte du ändrar det. Ja, nej men jag har inte ändrat mig, men har du Conor Gallagher på nästa så är det klart att du får honom. Nej, jag har inte kollat. Det är jag som gör bort mig, sorry. Okej. Okay. Men min nästa gubbe är ju faktiskt basically bara kemi. Och det är mitt högst ratade kort. Jaha. Tillsammans med några andra och det är Nicolo Barella i Inter. Se där, ja. Du plockar där kemin. Okej. Nej, då... Det är så att... Det är nästan så att jag blir straffad över att jag tappar reglerna mitt i här. Liksom. Nej, men vad satsade du på? Jag tänkte att du skulle vara lite kul att gå på svensk spelare här. Aha. Så här har vi en La Liga-svensk. Centimitt La Liga-svensk. Är det... Viljot Svedberg. Kan han vara centimitt? Jajamän. Åh, fan. Åh, fan. Så han stod med här. William Svedberg stod med. Hade kunnat varit faktiskt. Hade kunnat varit. Ja. Men nu var det inte så. Det var inte så. Så nej, okej. Nolla den så länge. Vad säger vi nu? Vad säger vi nu, Rolle? Ska vi bara dra av det stora sista plåstret? Bara köra alla backar. Fyra backar. Ja. Ja, vi kör. Nu känner du dig, nu känner du dig jävligt smart att skriva ner allt det här, va? Eller hur? Nej, men jag börjar väl att skriva ner då. Har du skrivit redan? Ja, men jag har skrivit. Jag tycker jag väl ändå att jag hittade någonting ganska snabbt. Alltså, jag hade ju liksom problem att ens få ihop din kemi här, Jonk. Men jag har ju hittat ett lag som har full kemi. Ja, okay. Utifrån kriterierna också som ska följas. För du har faktiskt inte valt en svensk spelare. Nej, det är den lilla grejen där, en svensk spelare. Det är den lilla detaljen, va? Ja, den lilla. Så jag tänker att du faktiskt får hålla upp först och så ska vi kolla om jag löser den lilla detaljen. Ja, här står det fyra stycken spelare just nu. Ja, maffigt. Det finns egentligen tre alternativ för mig, Frolle. För svenskar och alla är i vilken liga? Nej, för mig fanns det olika ligor så jag. Okej. Okay. What? Okej. Okay. Ja. Jag är i alla fall inne på Serie A. Ja. Okej. Där fanns det tre alternativ, men vi återkommer till det. Och tar en annan icke-svensk men fortfarande i Serie A. Och det är en snabb jäkla ytterback som heter Lazzari och spelar i Lazio. Honom känner väl alla till. Typ. Nästa min första mittback hade jag alternativ. Jag kunde ha tagit vilken Serie A mittback som helst egentligen. Ja. Eller är den Isak Hien jag kanske ska ta här? Ja, det är frågan. Det är frågan. Faktiskt inte, utan det är Fikayo Tomori som kliver in som mittback. Bra mittbacksport.
Ja, faktiskt. Det känns som han har steppat upp. Liksom. Det kan behövas liksom bra mittbackar om du nu tar min svenska spelare. Jag hoppar bort från Serie A. Hoppar tillbaka till lite varmare breddgrader. Vi ska till La Liga. Där har vi ett informkort som heter Lauren i Atletico Madrid i Liga F. Och där har de sin kemi. Och nu är det en position kvar i vänsterbacken för Olle, och det är en svensk som måste in. Jag var tvungen, alltså, helt ärligt. Jag var tvungen att satsa på honom. Och det är den goa gubben som är långt ner i ratingen. Samuel Dahl för Roma, för Olle. Där har vi mina gubbar. Ska vi börja då? Alltså Samuel Dahl måste du kunna listat ut. Det måste du kunna listat ut. Annars är det fan illa. Alltså. Så här, vet du vad jag hade kunnat gjort det, Jonk? Jag hade kunnat gå och bara liksom gamblat för att bara ta fyra svenskar. Sant. Bara för att sätta en svensk. Verkligen, och sätta en spelare. Ja, men det gjorde jag ju inte. Nej. Men vi tar väl det. Okej, vi börjar. Lasarre där. Mm. Där satte jag en svensk faktiskt. Emil Holm. Jajamän. Ja, jag var inne på honom och Dahl, vet du. De var mina alternativ, vet du. Men du sa också att du tänkte en liga bara på svenskar. Ja. Att inte du tänkte på din egentligen typ ordinarie ytterback hela förra året och massa matcher och... Rolfö? Ja. Just det. Nej, jag tänkte vart inte ligger, på hon ligger som vänsterback hos mig här. Skrev du bara svenskar eller vad fan? Sen var ju Rolfö tvungen att få kemi då, så då är det norska ängen. Som är mittback. Ja, okej. Okay. 84 rated. Ja. Men sen då behövde Gallagher kemi, Jonk. Nej, säg inte att du tog det på den länken. Och då står det helt plötsligt Fikayo Tomori. Nej, på min lapp. Nej, jag kunde välja exakt. Gallagher behövde ingen fucking kemi i min. Nej. Det var det jag inte fick ihop. Jag satt och funderade så här bara. Men... Oh ja, först tänkte jag så här, yes, Chris Smalling. Och sen la jag in och sen bara, just det, han har ju bytt klubb. Han är inte kvar i Serie A. Så jag kunde tagit och... vem som helst, Trolle. I början, jag hade Bissek först i Inter. Men sen bara, jag vill ha en bättre otroligt. Spelare. Ändå otroligt att vi landar in Fikayo av alla. Nej, så får du honom. Det är som en bra mitt... Ja, nu är inte han lika viktig med tanke på att jag fick alla andra i försvaret. Uh-huh. Men det vet du varför, det är en träff. Det är en träff. Alla vägar går till Rom, eller vad säger man? Och så ska jag in med någon jävla IFK där, alltså. Usch. Mm, du vet ju att det luktar Gustav Svensson. Det förstår ju du också. Det gör du. Ja, fy fan. Nu ska det vara tillbaka kaka, känner jag. För här är dina fyra gubbar, Frolle. Alltså, du håller upp dem nu? Ja, gud, ja. Mm. Ja, men vi startar väl från höger då, Jock. Ja. Och då ska vi lägga in en som jag inte har i min klubb som då... Det är också, det är en snabb lirare, va? Okay. Precis som din ytterback är snabb så är den här ytterbacken snabb. Och det jag kan vara läst här liksom. Det är Ashraf Hakimi som ligger högerback här. Men hur fan, hur tänker du nu? Hur tänker du nu? Vadå? Ja, men alltså, tänker du liksom att du skulle bara köra franska ligan eller tänker du? Nej, det får vi väl återkomma till. Okej. Det får vi se. Mittback då, tänker jag så här. Vi har ändå haft en stomme från en klubb. Så varför liksom gå ifrån det igen? Så vi plockar... Ja, det är Manchester City. Ah. Så vi vandrar väl vidare i Manchester City och väljer då... Vart tog han vägen nu? Ja, okej. Han ligger som ordinarie som högerback, tror jag. Vänsterback kanske han är, menar jag. Men han kan också spela mittback. Ja. Så det är där han kommer spela. Och det är Guardiol helt enkelt då. Okay. Som kommer kliva in som mittback i detta. Mm. Men sen då så behöver vi Hakimi, kemi och hela den här biten. Vad gör man då? Men då går man väl på högt ratade spelare igen då. Det är så vi jobbar lite grann. Och kliver ner på en spelare som är 87 rating. Den här skulle du kunna ha. Och det är då brasilianske Marquinhos som kommer spela där bredvid Guardiol. Ja. Så du låter svinnöjd. Okej. Och sen till vänster då så är det ju så att vi behöver fortsatt kemi på Nanasi. Han har lite svårt att få ihop det här. Jag såg det. Men då får man väl gå på den andra franska ligan och så får man välja land och så får man scrolla över då hela vägen bort till S och logga ner på Sverige och söka då. Och då kommer ju Gudmundsson. Dubbelsvenskt. Det är ju så. Det är dubbelsvenskt. Du, jag tar din utmaning och gör den gånger två. Men det känns som att du har träff på någonting. Du Frolle. Jag var helt rätt ute. Jag tänkte så här: tre franska ligan och en i Premier League. Då lärde jag satt. Ja, men högerbacken satt jag. Hakimi satt jag. Är det sant? Hakimi satt jag.
Sen stomme vet du fan, du har tre City-spelare och ja, det är väl en stomme med den spelaren. Jag satte Konaté, fransk bra mittback liksom. Oh, jag kikar på honom. Mm. Och sen skrev jag upp Marquinhos men suddade ut det. Yes. Till en ja men en cheap beast, Pacho i PSG. Ah, ja. Mittback. Mm. Så var stackarna Nassi själv på kanten från det. Nej, du har Gudmundsson. Jag har skrivit upp Gudmundsson också. Så jag har två stycken. Men jag såg att du kan inte spela med någon jävla potatis när det finns Gudmundsson. Jag löser två! Yes! Ja, det är klass. Så jag, men det är väldigt jag hade väldigt bra. Kunnat lösa tre. Jag suddade ut Marquinhos. Mm. Ja, det är för dåligt alltså. Det är för dåligt. Men fan vad gud, du får två VSK-spelare och jag får en IFK. Ytterbackarna blir VSK-lirare alltså. Du vet vad det här luktar? Det luktar mycket mål, vet du. Man kan tro att jag plockat två med tanke på att jag har två silverspelare. Men Samuel Dahl är faktiskt frivilligt här. Ja. Men Gurra Svensson med 35 med pace och Musche från det här är mitt försvar. Mm. Mm. Mysgubbe på mitten, det blir bra. Han ska möta Rashford och Colomani, det blir fint det. Fy fan. Men vet du vad, ben kommer att brytas kan man säga. Ja, okej. Okay. Jag tror på mina VSK-gubbar. Ja, men Larsson ut till vänster och så Gever till höger. Det är ju trotjänare här för VSK liksom. Det är ju de som egentligen alltså, var stor faktor till att VSK gick upp i Allsvenskan. Mm. För de matade inlägg då när det faktiskt fungerade i Superettan. Fantastiska inläggsfutter. Så kanske matade inlägg från Larsson. Kanske, det skulle vara något. Om de tar sig upp dit, jag vet inte. Ja, men absolut. Jag är redo på det. Ja, men nu kör vi. Den som förlorar får diskarda sin andra spelare de packade. Så jag kommer få diskarda Sommer och du får diskarda Les Melo. Exakt så. Så torska inte. Nej, då ryker han. Åh, vad fint med Max Larsson och Gevert. Och sen Nanasi där också. Det är sjukt. Ja, men vi kör. Ja, det är spännande med lite nya formation. Ja, du kör 4-4-2. Ja, men det har jag inte kört. Nej, vänta. Jag kan inte springa snabbt. För då får jag upp när jag bjuder in kompisar. Förlåt? What? Skicka ut. Jag kan inte. Skicka ut bollen och se när det händer någonting. Nej, jag får upp min vänlista. Är det två knappen på? Ja, men det är fortfarande här. Vänta, nu ska vi se. Nu laddar det. Ja, nu är det bra. Okej, vad skönt. Ja. Vi har ju spelat en match tidigare. Åh, måste vara i kung. En match tidigare och det var precis i början av spelet. Ska vi se här. Känslan är att du ligger lite i framkant här när det kommer till. Jag tycker inte att jag är så bra i år. Jag har ofta väldigt svårt för dig, för du har sån jävla tålamod i ditt anfall och jag ogillar såna motståndare. Mm, men jag har försökt att inte ha det länge, för jag har inte fått så mycket resultat av att chilla. Nu då, oj. Gurra! Amen! Nej! Hur kan han tajma så dåligt, Gurra? Jag vandrar mot Svensson. Ryker han dir? Det är typ som att du medvetet skulle vilja plocka bort den bara för att du tror att det kommer gå bort. Jag tänker fan, Gurra, man är bra på något så det var tajma en glidtackling. Det är frispark, eller hur? Det är inte straff. Ja, det måste det vara. Ja, det är utanför. Det är nära, du. Det är riktigt nära. Det är nära. Les Melo, det blir inte han. Vi ställer upp Rashi här, ska vi se. Oj, jag har ingen aning om jag ska placera mig målvakt nu, eller? Rashford. Du kommer ju smälla den här hårt som fan alltså. Alltså grejen är, han har ju powershot plus. Alltså det är väl det enda man får tänka här liksom. Oj. Oh! Ah! Den styrde tror jag. Åh, herregud, han har varit mål. Vilken frispark. Samuel Dahl då. Ja, vi faller här med Gevert. Ja, han försöker i alla fall. Marquina. Oh! Dybbe bra ju. Nej! Les Melo. Och Conor Gallagher, fin kille på mittfältet. Sticker vi igen. Och nu har han gult kort. Det är ditt anfall. Ja, han vågar inte göra någonting nu, vet du. Tar vi hem den då? Oj. Kör vi. Phil. Gurra! Där är han. Han är bred. Jag försöker fokusera här. Oho. Oj. Hoppsan. Aj. Aj, du var stark. Han är stark. Och så gör vi den här då. Och så gör vi den där. Där har vi Dudek. Det är ju min hero, gubbe. Jag har vi honom. Och sagt, synd att det var Dudek och inte Howard. Ja, för det är faktiskt väldigt. Aj, oj, Lauren. Bra, Marquinhos. Oj, skjuter luft. Dybala känns stark också.
känns jobbig att möta. Ajajajaj. Gurra, Gurra. Vi behöver dig, Gurra. Vi behöver dig. Samuel Dahl, vilken spelare. Ja, du har ju den svensksidan där som är ruggig alltså. Ja, man of the match hittills. Åh, snyggt lirat. Åh, vad fint. Kom igen, Jensen. Vilken fot, det vet jag inte. Ah, det är ingen roll där egentligen. Ska vi se? Jag ska se om jag kan få till någon hörna här. Jag har försökt att... Hitta något, eller? Ja. Vad gör man det då? Så, och sen så kommer man upp med hand då, där. Och så ska vi se... Oj, oj, oj. Man lurar på något sätt. Ja, det, nej, det, var, det råkade bli så. Det var ju ändå bra. Ja, det blev ju bra. Skapa ytan och lura. Ja, men ah, det är så lättläst. Det är liksom barnbok. Aj, han fintar in. Jag måste nyttja kanterna faktiskt. Komma runt ytterbackarna. Mm. Det är nog ingen dum idé, säger jag. Utan att jag vill att du ska göra det, givetvis. Men... Oh, aj. Ah, bra. Gallagher bra med ju. Alltså det är så svårt tycker jag. När man spelar med ett lag sjukt mycket på spelet. Och sen byta lag. Ja, verkligen. Det är mycket liksom kännedom kring sina spelare. Ja, bara veta, okay, vilka löpningar de tar, ja, och sånt. Verkligen. Idbos var det. Åh, men du, hallå. Där är jag tur. Dybala. Det kommer han, Larsson. Ja, men, det kommer han, Larsson. Max Larsson. Åh, Nanasi. Nej. Åh, måste få i. Ja, det, han är ju vass ju. Teknisk är han faktiskt. Han har inga skills eller Firestar? Nej. Nej, han har en sån här Odin grej. Ja, ah, speed dribble. Ja, grejen eller vad det nu heter. Technical dribbler. Oj, här då. Les. Nej. Bra, Barella. Ja, det är bra löst. Ah. Han springer bara. Då bryter vi. Schmack. Åh. Vi skickar spelarna. Kör, gubbar. Här får man ligga tight på. Åh, hon är på bortre. Ja, jag såg den också. Lite för sent dock. Här har vi, smäller vi. Här smäller vi. Måste voj. Nej. Nu kommer kontringen. Nej, men hallå. Ni kan inte stå och fiska. Vad är det för custom tactics på? Vad är det här liksom? De bara står och hänger längst upp. Åh. Snyggt. Och Dybbe försöker gå på den. Ah. Släpp ut den istället. Foden. Nu händer det grej. Har vi dubbla av alla? Jajamän. Det är det här jag inte ska göra. Jag ska inte tillåta dig att kontra egentligen. Det känns som jag. Du har så snabba gubbar. Oj. Elpass, helvete, Gurra. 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 Nej, men hallå, det är så läst. Det är ju... Okej. Okay. Kom igen nu, fortsatt 0-0. Mycket än läser. Åh, vad tid det tog. Bra, Evert. Fin boll. Offside, offside. Nej. Var det du som ställde fällan? Jajamän. Det är bra. Men visst är det auto offside fäller på många? Alltså... Ingen aning faktiskt. Det är säkert hur du ställer försvaret. Manuel Lazzari. Och så Dybbe. Där sticker han. Det är en fin boll alltså. Där sticker han. Han är ensam. Måste vara idag. Va? What? Vad gör du det? Han missar, han låter ju bara bli bollen. Ja, det må vara en grön timer, men den ska inte sitta. Men vet du vad, min hero är bättre än din hero. Ja, det var väl ett tydligt tecken på det i det här läget. What? Vad gör du? Han lägger sig ju ifrån boll. Ja, men det hade inte Team Howard gjort. Nej, alltså. Definitivt inte. Och så ska det bli något kort där på mina spelare också. Vad är det? Max Larsson ser ut att vara. Precis innan han alltid tvilar. Ja, okej. Okay. Mm. Det är lite konstigt att den går in faktiskt. Men 1-0. Mm, jämn match. Har jag haft 6 skott? Jag inte, måste jag vara mina haft ett enda skott än. Jo, du hade 1 så. Hallå. Bra. Hallå. Nu försöker vi hitta på någonting här. Gevert, kom igen nu. Snyggt. Ah. Snyggt, inget. Oj, oj. Nu, du kör bara på svensk sidan också. Ja, men vad är... Okej, det var ju faktiskt en riktigt dålig passning. Det är bara att erkänna. Ja.
Gör det. Dybala. Hoppsan. Måste vara i fan. Han är bra. Guardiol för OP. Oj, det var väldigt nära. Cheeky. Hur har Evert klarat roll det där? Oda, du känner ju din gubbe på andra sidan, va? Oh, bra gjort. Nanne, kör nu. Nanne Grönvall. Nanne Grönvall kommer här. Amen. Oh, nu har du mycket boll här, det är lite läskigt. Bra. Nej! Oj, Lauren! Åh! Nej! Åh, där är läftsticken fin. När det blir sådär. När man tar en touch innan man typ fått boll så att man hamnar helt fel. Ja. Doink. Nej, du kan inte vara snabbare där. Kom igen nu, Larsson. Kom igen nu, Larsson. Visa nu. Visa nu. Aj, det gick inte fram. Och han är ju med långa ben på Mostovoj. Ja, verkligen. Lite bättre defending sen kanske varit otroligt. Han är jävligt teknisk. Skill. Ja, det var hello, absolut Kasui. Meningen, säger vi. Åh nej! Keeper! Nej, han är med det sommer. Det är din andra gubbe. Han vill inte bli diskardad, det märker jag. Aj, gud ja. Han vill stanna i klubben. Oj! Okay. Åh, du läste det där. Ja. Nej. Men då blir det liksom ingenting. Det var inget härligt lag på något sätt. Det ska vara riktigt god offensivt, men det är även för dåligt mittfält för att ta det dit kanske. Eller så är det bara för dåligt utförande från den som styr spakarna. Så kan det också vara, men det är aldrig i och för sig fel. Exakt. Men du, Gevert, kom igen nu. Gevert, alltså, hoppa! Alltså, vad är det som... Okay. Jag var offside, tror jag. Måste ha varit. Nej. Det går för snabbt på kanten där. Kolla! Nej. Lauren! Ja, hon har ju varit bra än så länge. Verkligen. Oh no. Nu, pace. Kom igen, gubbar. Och tjejer. Måste vara i två mot skytt. Nej, jag röt tajmaren. Det är ju tur att den inte går in i alla fall. Va? Den röda tajmaren. Snart måste du lyfta laget från det. Du, jag känner det, va? Det börjar bli knappt om tid. 68 minuter, vi har ett skott liksom. Det är content i den här matchen. Men helt plötsligt så bara... Ser det smack liksom. Så kommer han där på kanten. Och så lassar han ett inlägg. Nej, målvakt! Det är han med igen. Han är ju skitkort också, den här målvakten. Fina... Nu måste vi stöta här och då... Ajibade! Stå rätt kompis. Stå rätt. Ja, tackar. Nej, den här har vi. Lauren! Hon vinner ju varenda nickduell alltså. Verkligen! Lägg av! Nej! Jag visste inte om hon var höger eller vänster den där Jensen. Nej, Lauren. 11K, riktigt kapet. Ja, verkligen. Nej. Just det. Oda. Vilket gött lag jag har. Du har ju fått ihop det fint här. Bra in i mitt fältare. Göra Svensson med pondusen. Jag kommer ingen vart. Vad snabb hon är. Mostovoj. Bra. Nu då. Nu gäller det att det händer här, va? Vi testar ändå. Han är ju snabb, han bara håller ju där liksom. Japp. Jag säger det, fan riktigt gött lag alltså. Det blir det weekly, tror jag. Det här, ja. Ja. Nej. Han var på den där. 10 minuter kvar, dags för time waste. Ja, det förstår jag. Men domaren var på henne, tror jag, där. Att domaren inte såg det. Men du, jobbar hem nu. Längst bort. Nej. Förlåt. Men hur fan kan det bli på honom? Jag siktar ju längst bort. Det är lugnt, jag leder. Jag ska inte gnälla. Vinden nu, Phil. Åh nej. Där hinner vi ändå få med sig den då. Bra. Snälla Dahl. Han kommer tillbaks. Okay. Vi har en hörna här. Vad viktigt. Nu. Snälla nu, gubbar. Vem är det som kommer ut?
Vem fan är det här? Nanasi. Jajamän. Ah, okej. Åh nej! Oj, oj. Oh, oj, oj. Nej! Väg det jävla skottet och Rashford. Kom igen nu. Du, Nanasi. Fruktansvärt lik Emil Forsberg, eller? Ja, de är säkert samma. De har bara sagt. Ja, men det är Malmö-kille. Blond. Vi tar hans gameface bara. Ja, det måste typ vara det. Ja, ah, vi tog samma längd också. Ja, men typ. Åh oh, nej. Vilken felpass. Du får Masuta. Ja, men det är ju så då. Jag är helt bedrövlig, Jonk. Det du är lite nervös, ja, kanske. Ja, kanske att det känns nerver att vara på den här gigantiska liksom, produktionen som det här ändå är. Showdown-bilder, liksom. Oj, oj. Oj, oj, nu är det slutminuten här. Mm. Jag är dock lite shaky. Det känns som att mål hänger i luften till Golden Goal, alltså. Nu tar vi det här till Golden Goal, Nanasi. Det löser vi. Nej, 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 nej. Nu då? Nej. Nu då? Nej. Nu då? Nej. Bra, igen. Bra, Lauren. Nej, klass. Ja, det är man of the match faktiskt, Lauren. Det är det. Oh, det är inte en sprudlande match faktiskt. Nej. Men de ska vinnas de också från din del i alla fall då, så. Ja, det är faktiskt riktigt gött. Vet du vad? Jag tänker så här att du behöver inte riskera din spelare, för jag orkar inte lägga in det i redigeringen. Nej, nej, jag ska vara ärlig. Ja, det var ju skit. Ni får se, ge oss faktiskt straff i kommentarerna till förloraren, som kanske inte måste vara att skada någonting. Nej. Utan kan det vara knäckat ägg i huvudet eller ni vet, ja, sånt där. Mm. Skriv straff i alla fall. Mm. Det var kul att spela, Frolle. Märkligt. Vi ska väl spela in en video på din kanal också, va? Ja, det är tanken. Ja, den kom faktiskt ut redan igår, så gå in och kolla på den för er som har kollat klart på den här videon, ja, om vi ser den med saker. Det låter ju så. Då tackar vi för oss. Det gör vi. På återseende. Bra. Hej, hej.